Tjena. Du är i Göteborg just nu, Peter. Precis. Hur känns det? Det känns bra. Vi har precis spelat och efter dagens kaos så var det faktiskt ganska bra, tycker jag. Gött. Och det var, ni kom hit utan problem och sådär, eller? Ja, visst vet du. Vi åkte taxi från Alingsås. Bussen stod i något fel. Ja, den hade satt på rökmaskinen utav sig själv där, mellan hjulen. Nej, det har varit lite fel på bussen, så förhoppningsvis får vi en ny buss. Så det var lite kaos idag. Vi kom sent och sådär, men det funkar bra. Bra publik, faktiskt. Jävligt bra. Trevligt. Lite allmän hårdrock då, helt enkelt. Ja, jag tycker det. Vi svarar väl det. Scar levererar. Vi försökte att leverera. Jag tror att alla var nöjda, förhoppningsvis. Gött. Yes. Gött mos. Gött mos.